personliga Persson satt en morgon vid frukostbordet och läste i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Mördaren hade använt vissa attiraljer, dessa nämndes i bladet. Ja, det var ju bra det. Personliga Perssons fru och hans vidriga dotter, de suttit vid sina särkare nu och sina papiljotter. Persson såg på dem med föga sympati och i sitt stilla sinne tänkte Persson tvi, fast han ingenting sa det. Och det var ju bra det. Personliga Persson far med bussen som alla andra, i över och kommer handskar och att låter han sina tankar vandra. Och tankarna far precis som de vill, och ingen hade kunnat gissa sig till vad slags tankar han hade. Och det var ju bra det. Personliga Persson far mot hemmet per tunnelbana, en 37a brännevin har han med sig av gammal vana. Sen spör han sin fru med dunder och med brak och somnar som ett svin och vaknar som ett vrak. Men så roligt det var det, och det var ju bra det. Personliga Persson står i telefonkatalogen, och om du de rätta siffrorna slår så svarar han glad i hågen. Ja visst finns det många Perssoner, men personliga Persson finns det bara en, och det råkar vara jag det. Ja, det var ju bra det.